Viens de faire quand même. I den 50:e matchminuten så tar BK Norrtälje ledningen. Ledningen med 1-0 genom nummer 16, Shakib Hussein. Mm.
Efter 53 minuters spel så kvitterar Gute till 1-1 genom nummer 10, Marcus Nobel. You went.
Stäng av Vill ha hjälp! Erik, kom!
Den 67 matchminuten så gör BK Norrtälje sitt första byte. Utgår nummer 20, Erik Sundqvist, och in kommer nummer 2, Daniel Pettersson. Stop!
Gute gör sitt första byte. Utgår nummer 21, Emil Lindqvist, och in kommer nummer 18, Shafiq Simul. I den 70:e matchminuten så gör BK Norrtälje sitt andra byte. Utgår nummer 10, Andreas Belander, och in kommer nummer 9, Mikael Mellberg. Thank you.
Thank you.
Den 79 matchminuten så gör lagen varsitt byte. För Gute gick nummer 15, Tyron Hutchings ut. Och in nummer 20, Mattias Vilborg. Och BK Norrtälje ut. Nummer 16, Shakib Hussein. Och in nummer 18, Zakaria Ash. Kalla. Vem var det som gick ut? Va? Ja, tack. Den som gick ut för Gute var nummer 13, Jonathan Westergren. Yes! Fan vad gött!
I den 84:e matchminuten tack ut i ledningen med 2-1 genom nummer 11 Martin Silva. KP 96-98-07. Så också en varning på nummer 9 i BK Norrtälje, Mikael Mellberg. Hey!
Det är Hatchen kommer in va? Ja. I den 90:e matchminuten så gick ut i sitt tredje byte. Ut på nummer 17, Kevin Alme Wickman och inkommer nummer 15, Tyrin Hatchings. David, underbart. Kom igen nu. Fan, jag blir så jävla nervös. Men det funkar inte riktigt era grejer heller. Nej, jag fick be mycket. Jesus. Matchminuten kvitterar BK Norrtälje till 2-2 genom nummer 3, Oskar Kealina.